Då ska vi se. Då ska jag försöka identifiera vilka av de här som betyder att vi har en rät linje. Och Vad är då speciellt med en rät linje? Jo, en rät linje, det kan jag skriva som y är lika med kx plus m så här. Det finns ju också... Det här kallar vi för k-form. Vi har ju också allmän form, som vi har ax plus by plus C är lika med noll. Det här är allmän form. Sådär. Det är de två vanligaste sätten att skriva rätta linjer. Så Det jag försöker göra det är att se om någon av de här A till E går att föra in på någon av de här två formerna, eller de kanske står så redan. Sådär, men vi ser då. Den här då, A, X plus 3Y är lika med 8. Här kan vi ju antingen göra om den här till k-form eller till allmän form. Vi kan göra om den till allmän form genom att subtrahera med 8. Så då får jag x plus 3y minus 8 är lika med 0. Det andra sättet är att göra om den här till k-form, men den tar lite mer tid. Så vi nöjer oss med att jag har skrivit den i allmän form. Så det här är en rät linje. Då kan vi ta och stryka över den. Så där. Och så tittar jag på den här, nästa b. Här har jag då y multiplicerat med x lika med 2. Och vad har vi här då? Ja, den här kan vi skriva som y lika med genom att dividera med, två, eh, dividera med x. Så jag får att y är lika med 2 delat med x. Men då får vi xet ner i nämnaren och det här är definitivt inte en rät linje. Utan den här. Den här kommer att se ut på något sätt så här om man försöker rita den. När xet är ett litet positivt tal så blir y-värdet väldigt stort. Eftersom två delat med ett litet tal blir ett väldigt stort tal. Och när x blir jättestort så är två delat med ett stort tal väldigt litet. Så den här kommer att ha ett sånt här utseende. Och det är definitivt inte en rät linje. Så den går bort. Se här. Här har vi en rät linje. Men m-värdet är noll här. Så den här kan vi helt klart ta och stryka. Det är en rät linje. Här så har vi x upphöjt till 2. Det är inte en rät linje. och Sen E. Det är en rät linje som är skriven på allmän form. Så det är också en rät linje. Så A, C och E är räta linjer. Så då ska jag skriva det. Svar. A, C och E är räta linjer